Rummets startsida är från början blank. Det här, du kommer in i bilden och du ändrar startsidan och ger den ett utseende som du vill ska möta eleverna. Och du gör det genom att klicka på ändra startsida. Och Edvise startar då upp en editor för att du ska kunna påverka din startsida utseendemässigt. Och i det här videoklippet så har jag valt att ha en avancerad editor på. Du styr det genom att klicka på den här knappen. Jag ska göra ett ganska så enkelt första utseende på min startsida. Kursens namn ska finnas med och jag ska sätta in en logotyp. Vuxenutbildningens logga ska finnas med här också. För det här exemplet så väljer jag att jobba i tabeller. Jag väljer att infoga två stycken sådana celler. Och i den ena cellen så skriver jag samhällskunskap. Grundläggande. Och i den här cellen så ska jag infoga en bild. Jag har redan förberett alla mina filer och bilder som tillhör den här kursen har jag lagt under just filer för det här speciella rummet. Så därför så når jag dem här inne. Jag väljer att infoga en bild genom att klicka här, infoga lokal bild. Och då kommer jag åt Edvise mappstruktur här. Där har jag valt en bild som heter Vuxenutbildningens logga. Klicka på den och välj OK. Och då får jag in den också. Du har vissa möjligheter att förändra texten här. Det är ganska så likt Word på det viset. Du har fet, kursiv och understruken. Du kan vänsterjustera, centrera, högerjustera och marginaljustera text. Du kan ändra färg på din text och så vidare. Och jag ska bara göra några få justeringar här. Jag väljer att ändra storleken på texten. Och jag väljer att ändra typsnittet, teckensnittet på texten. Jag vill dessutom att hela min tabell här ska vara centrerad. Och dessutom så vill jag att den ska sträckas ut lite också för jag tycker det ser lite snyggare ut. På det viset. Och här har jag nu bara skapat en grund. Vad som sker härifrån och neråt, det är där din fantasi tar fart och du placerar saker och ting här som är kursspecifikt för just din kurs. När jag är färdig här med den här lilla introduktionen så väljer jag spara och stäng. Och det är då jag ser mitt resultat live. Alltså hur eleverna möter det och hur det faktiskt ser ut på startsidan. Och då ser det ut så här. Detta var en kortare introduktion kring hur du kan förändra utseendet på din startsida.